it. Hello, my name is Alvin. This is Oscar. Welcome to Isaac's new Stegrings video. Hello again, my name is Albin and we're going on a trip right now. If you see your sister here, I can take her. Oh, here it comes. Yeah, he's driving. Oh, helvete, yeah, how. Hello, excuse me, do you speak English? No, okay. Två double cheese. Nej, jag ska ha en. Tre double cheese. Fyra. Fyra double cheese. Double cheese. Fyra. 4 double cheese. Okej. Tack. 4 double cheese. Thank you. 4. Thank you. På musiken. Thank you. Vad händer? Kör med GoPro? Ja. Vad fan stod det snutjag på din ljud? Jag gjorde fan också det. Fan, jag blev astaggad. Vad fan, det var ju clickbait. Ja, jag vet, jag blev så jävla... Alltså du kunde ju lika gärna... Det är lite synd att vi inte... Det är lite synd att jag har inte haft kameror på när jag har kört med MRT. Ja.
var bra alltså. Sa polisen att de vill avlysa? Nej, de såg inte. Men vad fan, det där hände nyss. För jag fixade det. Köpte en ny lampa och allting. Åh jävlar. Chilleller! Fucking hit här istället och kommer röka. Nu ska du filma det. I got to do a video. Hello guys! Hello vloggen! Volter här! Vägen!